شالوم شالوم بيتسب إجزابير أملاخ كم يتسنحكم Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. كل خبري كل سلامي Allt är härlighet. كبر مقويتا Alla ära till Gud. أنا حاوكم سلاح الدين مسحاوكم سيمينا نتينا دلنا Det är er broder Saladin med broder Sem. لو من ما زبلت أكال ندبلت أمعال تزبلك عليه واتكن كافلينا Och idag ska vi ta del av programmet Det bästa ordet för den bästa dagen. لو من كافلوك على حسب أملاخ نهيوتنا دبل Och dagens ord det är Guds tankar för vårt liv. لا إجزابير حسب نهيوتنا بحق انت دا تردينا أملو عرفتان نبرينا När vi verkligen förstår Guds tankar för våra liv så kommer vi leva i den fulla friden. فقاد أملاخ نهيوتنا انت تردينا أملو تعنا نبرينا Och när vi förstår Guds tankar för våra liv så kommer vi leva i den bästa hälsan. لا إجزابير فتاو نهيوتنا انت تردينا أفصل عقابت زلو هيوتك نبرينا Och när vi förstår Guds vilja för vårt liv så kommer vi leva i fullheten i vårt inre mättade. أب هيوتهم زي عرفوا كريستيانات فقاد أملاخ نهيوتهم دي فولتيو De som inte är mättade kristna vet inte vad Guds tankar är för deras liv. مزحف قدوس تنبيت إرمياس إسران شعاتن تقصى عسرت حدا I Jeremia kapitel 29 vers 11 står det så här. كم زبل أنا زا حسبه لكم زلو حساب فولتي ما فتسمتان تسفان كهبكم سي حساب دحاننبر نايكوفا أيكونا نيبل إجزابير Det står så här. Jag vet vilka tankar jag har för er, säger Herren. Nämligen fridens tankar och inte ofärdens för att ge er en framtid och ett hopp. كابتا حدا سلت صباحنا أزينا خنت أرات أرن كنفرحن زيبلنا En av de sakerna som vi har att vi inte behöver oroliga och rädda för morgondagen. كابتا حدا نتصباحنا بتبعت كنقت ما دلنا En av de sakerna som gör att vi kan möta morgondagen med frimodighet. كابتا حدا سلت صباح لو مخن عرف زلنا En av de sakerna som gör att vi kan vila för morgondagen. حساب أملاخ نتصباحنا دحانن كبرن سلزخوني Det är för att vi vet att Guds tankar för oss är det bästa och det har hopp. እግዚአብሔር ስለ ህይወትና ስለ ጽባሕና ስለ መጻኢና ክቡርን ብሉጽን ሓሳብ ይዘልዎ För Gud har endast fridens tankar och ett hopp för vår framtid och vår morgondag. ስለዚ ጌና ኸይራእና ይኮለና ጽባሕና ኦሬዳ ሓሳብ ኣምላኽ በመፍላጥ ክንሪኦ ንኽእል ኢና Så innan ens vi har sett den dagen så kan vi veta vad Guds vilja och tankar är för oss. ብሉጽን ዝኸበረን ሓሳብ ቅድሜና ከም ዘሎ Det är ett liv som är mätt och fullkomligt. ካብ ናይ ሎሚ ዝበልጽ ህይወት ቅድሜና ከም ዘሎ Att det är ett liv som är bättre än vad dagen är. ባይዘወይ ክርስቲያን ክርስትና መመሊሱ እንዳበለጸ ዝኸይድ ህይወት ዳእምበር መመሊሱ እንዳጎደለ ዝኸይድ ህይወት ኣይኮነን Och det är för att det kristna livet är ett liv som går bättre och bättre för varje dag. Inte något som går sämre och sämre. እንተ ደኣ ክርስትና ቀደም ነይሩ ንብል ኮይና Men om vi säger att det kristna livet var tidigare i mina år. ኣብ ሮንጎ ኢና ደለና Då befinner vi oss på en fel väg. ቀደም ኣይነበረን Det var inte förut. ካብ ቀደም ሕጂ ይበልጽ Det som var förut är bättre nu. ካብ ሕጂ ድማ ጽባሕ ይበልጽ Och morgondagen är bättre än idag. ሓንቲ ሰከንድ እንድሕሪት ክንመለስ ኣይንደልን ኢና Vi vill inte gå tillbaka en sekund tillbaka. ምክንያቱ ብጣዕሚ ኤክሳይትድ ኮይና ተሃንጢና ንጽበዮ ክቡር ነገራት ቅድሜና ስለ ዘሎ Och det är för att vi väntar med hopp, med längtan för det som är framför oss. ናይ እግዚኣብሔር ሙሉእ ፍቓዱ ንህይወትና Guds fullkomliga vilja för våra liv. እንታይ እዩ Vad är det? ሮሜ 12 Låt oss gå till Romarbrevet kapitel 12, ጥቕሲ 2 vers 2. እቲ ሰናይን ባህ ዘብልን ሙሉእ ፍቓድ ኣምላኽ እንታይ ምዃኑ ምእንቲ ክትምርምሩስ ብምሕዳስ ሓሳብኩም ተለወጡ እምበር ነዚ ዓለም እዚ ኣይትምሰልዋ Det står, och anpassa er inte efter den här världen utan låt er förvandlas genom förnyelse av ert sinne så att ni kan pröva vad som är Guds vilja, det som är gott och fullkomligt och behagar honom. ፍቓድ ኣምላኽ በዘን ሰለስተ ነጥቢ ተታሒዙ ዘሎ Så Guds tankar är kopplade i de här 3 punkterna. ካብዘን ሰለስተ ወፃእ ናይ እግዚኣብሔር ፍቓድ ኣይኮነን Utanför de här 3 punkterna är det inte Guds vilja. ቀዳማይ ሰናይ En av dem det är Guds vilja, det som är gott. ካልኣይ ባህ ዘብል Den andra är det som behagar. ሳልሳይ ድማ ሙሉእ Och den tredje är fullkomlighet. ሰናይ ባህ ዘብል ሙሉእ ናይ እግዚኣብሔር ፍቓድ ንህይወትና ዘሎ Så det som är gott och behagar och fullkomligt är Guds vilja för oss. ስለዚ ኣምላኽ ፍቓዱ ንህይወትና ብኩሉ ነገር ሰናይ ክኾነልና Så Gud vill att allt på våra sätt det ska vara gott. ፍቓድ ኣምላኽ ንህይወትና ብኩሉ ነገር ባህ ዘብል ክኾነልና Guds vilja för oss är allt det vi gör i våra liv att det ska vara behagande. ፍቓድ ኣምላኽ ንህይወትና ሙሉእ እዩ Guds vilja för våra liv det är fullkomligt. ስለዚ ፍቓድ ኣምላኽ ኣብ ህይወትኪ ኣብ ህይወትካ ስለ ጽባሕ እንታይ ኮን ይኸውን ኢልካ ተሓስብ እንድሕር ኣለኻ ሰናይ ባህ ዘብል ሙሉእ እዩ ክኸውን Så om du sitter och tänker vad är Guds vilja för mig morgondagen? Det är
att det ska vara gott. Det som behagande och fullkomligt. ስለዚህ ስለ ጽባሕኩም ነው መስሓው Så skratta idag för morgondagen. ንዕረፍትኩም ንገርዎ Berätta för era vänner. ጽባሕ ዘገርም ነገር ኣብ ህይወት ያለው ብሎ Säg till dem, imorgon finns det en underlig sak framför mig. ዓልሉ ንኣምላኽ ኣመስግኑ Jubla, skratta och tacka Herren. ኣሜዚንግ ነገራት ቅድሚኹም ኣሎ Det bästa ligger framför. ሻሎም Guds frid.